alla fall. Tjena, tjena och välkomna till en ny video här på min kanal. Jag tänkte köra ETS med Emil. Hej! Så då hoppar vi in. Just nu kör jag Debeschenken, dubbelsläpp. Link trailer om man ska vara exakt, men... Vadå link trailer? Det kan det bli grönt! Det hade jag uppskattat. Kör du special transport? Va? Kör du special transport? Nej, det fanns inget sånt jobb i Kalmar, så att jag... Men om inte, då kör jag allting. Jag ska ner till Helsingborg. Ja, jag ska till Malmö. Kanske bra växlar man. Nej, kan man. Jag kör på Malmö. Kör med Lord of the Gears 9 och växelspåk. Men ändå så kör du på automat. Varför vill han inte? Nej, min ratt slutar fungera mitt i allt! What the? Escape! Min ratt! Snacka om att det går bra för dig. Tyst. Varför slutar du fungera? Där kom den lastbilen. Ja. Det bara slutar fungera mitt i allt. Den här inspelningen blir ju kaos. Ja. Men... Spelat in i 5 minuter och allt blir... Jag är redan. Vadå, kalibrerar den om sig eller vad? Nej, det var slut. Det hade jag samma bekymmer när jag körde på läppet. Eller jag kunde svänga på ratten här. Alltså på... I spelet, då var den bara still. Och jag kunde... Eller någonting. Så var det för mig också när jag körde på laptop. Det är den där inspelningen, för den blev bara kaos. Den blev bara kaos. Den... Nu har jag en massa skada av min... 13... Tack så mycket, Rat! Tack! Vänta, kan det vara så att... Du spelar Fortnite, Emil, va? Va? Du spelade Fortnite, va? Det nya seasonet har kommit ut nu. Va? Det nya seasonet har kommit ut nu. I know. Är du ute nu? Mm. Ja, då kommer min brorsa bli skitglad. Han köpte V-box igår för att kunna köpa Battle Pass på säsong 4. Mm. Men... Jag kör... Just nu kör jag igen. Volvo FH16. Wow, jag kör lite långt ut. Det går bra för mig nu. En Volvo FH16, tung dragare. Grattis en kaka. På... En... 750 motor. Grattis en kaka. Varför säger du så där för? Jag vill ha en kaka. Nu ligger jag på konstant 60 när jag sänkte FPS i OBS. Det. Gött. Men min blir ledsen. Och jag ska kolla så att alla elkablar sitter i också. Eller så kan det vara under, eller under, men alltså du fattar vad jag menar. Under själva ratten. Exakt. Åh herregud. Jag är under mitt bord nu. Men för dig som kollar på videon och undrar varför Emil laggar, så är det för att vårt nätverk är inte det bästa. Vems nätverk var inte det bästa? Vårt. Aha, okej. Jag får internet i min mobil för att laddningstiden på YouTube ska minskas. Alltså. Jag skojar inte. Nej. Det förra ETS-avsnittet kommer ta en timma eller två och rendera upp på YouTube. Renderar du dina videos? YouTube måste göra det.
Jag menar alltså i ett renderingsprogram. Nej. Jag måste kolla upp hur OBS egna redigeringsprogram fungerar. Men jag har nog sett det roligaste jag har varit med om i The Crew nu. Man kan hitta en enhörning och Bigfoot. Ja. Bägge de två ser asroliga ut. Jag måste ta skruva loss min ratt och kolla under. Ungefär som min nya ratt. Mm. Den gnisslar ju. Av någon gnisslar? Anledning. Gnisslar? Ja. Okej. Okay. När man gör vad då? När man svänger. Va? Ja, okej, okay, fortsätt. Så det är, när man sitter länge och kör typ farming, när man svänger väldigt mycket, man blir så irriterad på det här gnisslande ljudet. Mm, jag förstår det. Men jag kanske har sagt det, men det kommer inte, alltså jag ska försöka och lägga upp en video i veckan. Oj, nej! Eller en video varannan vecka, jag har inte riktigt bestämt mig. Nej, nej, nej. Men på sommarlovet så vill jag kunna försöka lägga upp minst en video i veckan. Och jädrar vad det börjar lagga. Du? Ja. Det är bra att jag har startat om mina inspel med musik i bakgrunden. För det är som undrar att det börjar lagga, så laggar det för mig med. Jag ligger på 16 fps. Jag förstår inte riktigt varför. Det är inte så bra. Nu funkar ratten. Ska vi göra ett nytt försök nu och försöka spela in här? Jag brukar ligga på 60. Jävlar märkligt. Vad ligger du på nu då? 15. Mm. Nu startar jag min inspel. Nej. Kryss. Den som är intresserad köper det här. Min data ska klara av det, men av någon anledning så ligger jag på 17. Ja. Nu startar jag min inspelning. Jag får sänka mig. Välkomna till en ny video. Idag spelar jag lite, oj, snygg. Eurotruck Simulator 2 med en kompis. Tjena. Ja. Och jag har försökt spela in typ 4-3 gånger kanske. Och min ratt har slutat fungera och så. Men nu funkar den. Får hoppas att den gör så. För om ni undrar varför jag stod så tokig till det i början, så var det för att min röst slutade fungera helt mitt under förra försöket spela in, men det gick inte så bra. Det är fan sjukt alltså. Och jag ska till Ikea, hämta ett släp och jag bor i Malmö, jag är i Kalmar tror jag. Har du det där måttet som att alla, att det blir som riktiga företag? Som Circle K och Ikea då? Jajamän. Jag tog bort det moddet. Ah! Ja. Inte bra. Alltså köks... Såklart din fel! Alltså det är det helt otroligt att den... Det här händer att... För jag har alltid kunnat köra på ultrainställningarna. Men jag har fått sänka till... hög grafikinställning i Eurotrack nu. Mm-hmm. Och då nu ligger jag på min lastbil ser ut så här.
mods på den här privata. Jag tycker ju inte länkar några mods, så det är ingen med det jag satt. Nej, just det, jag kommer inte länka något mod. Inget mod, haha. Okej, det där modet till Malmö. Använt emballage. Vad ska jag köra företag då? Ska jag köra en jätteful kombo? Om jag har kvar det. Alltså jag har märkt Link trailer. Han som har gjort mina mods. Han skickade fråga om jag skulle ha Akkafrakt skinnet. Fast till dragbil eller? Nej, alltså, nej, han frågade om jag skulle ha det, men då så skrev jag tillbaka nej, jag har redan det. Så jag tror att han hade blandat ihop mig med en annan. Ja, det var så, jag ska ju få ett skin. Ja. Och då så att jag skrev någon att bara är det okej om jag får skinnet till efter min den här alltså en dragbil. Han bara lite svårt för att det är jobbigt att flytta igen. Och du som skulle flytta över Akkafrakt-skinnet från en Volvo till DAF. Ja. Nej, det var det inte. Och så skrev jag vilket skin jag ville ha och då förstod jag. Han hade blandat ihop mig och typ Texas tror jag, jag vet inte. För han skrev så här. Var det du som skulle ha Akkafrakt-skinnet eller hur var det? Fast det är bekymmer med den öppna beten att jag inte kan använda det. Det blir det som igår. Vi snackar om jobb när vi sitter och spelar in. Ja. Jag måste åka tillbaka in i Almar, för jag måste laga en lastbil. Eftersom min ratt slutar fungera. Okej, nu pratar vi inte mer om det. Min ratt är jättefin. 269 kilometer. Men gå! Snälla, i namnen där nere. Nu gick den ner till 63, jag tänker. Ja, gratis en kaka. Varför säger du så där hela tiden? Shit, men jag måste in i maten nu. Och nu. Kan du påminna mig sen att jag ska skruva bort min chassiplåt och kolla om som att grafikkortet sitter som det ska. Ja. Jag kan påminna dig. Så då kommer folk säkert spamma komma ut och ta bort din chassiplåt och kolla så att grafikkortet sitter. Med caps och utropstecken och allt. Jag måste kontrollera så att alla kablar så sitter korrekt alltså. Eller de sitter korrekt bara om de sitter ordentligt i. Jag får Mustang framför mig som jag krockar in i. Så jag måste kolla. Inte kolla på min videos. Du, alla de jag prenumererar på kollar jag alla videos på. Och ni får jättegärna gå in på Hugos kanal som heter Team Crew. Ja, och jag kommer även länka Emils kanal. Jag kommer länka din kanal i beskrivningen. Ja. Alltså jag sponsrar med mig. Va? Nej, jag glömde. Du lägger till så jag hör direkt liksom inte. Ja, nej. Men inte tillsammans. Och då, vet du, jag gör reklam för din kanal och du gör reklam för min kanal. Nu får de där bilarna gasa på lite. Eller så ska den ligga bakom mig. What? Två lastbilare. Kan man byta den där? Jag hoppas det. Jag tror jag är fel. Så där. Den där ska vi ha. Och för dig som undrar. Nej. Så försöker jag hålla mig inom Sverige för Ja, jag med. För jag kör för ett svenskt företag. Samma här. Du och jag kör ju för samma företag. För Sundholm som står i min framruta. Så fint. Men, sorry bilen bakom. Och den här lastbilen, jag försöker hålla lite så här, hålla en style på den.
Holland style. Ja, så är mycket lampor och skit. Och skit! Så, då beger vi oss mot Malmö. Jag vet att jag bryr mig inte, för jag är redan försenad. Jag såg en rolig sak nu. Ja, när jag kör eller? Nej, nej, jag såg en, jag tror att det var en Evenco eller vad. Evenco. Ja, jag tror att det var en Evenco. Evenco, Evenco. Ja, men såg samma, alla säger olika. Ja. Men det kom ett Scania släp. Ja, jag vet. Men det är ju den riktiga. Det är då som fraktar varandras delar, eller? Ja, det borde vara en Scania som fraktar sina egna delar, tycker jag. Ja! Och... alltså, det började... Vet du vad det stod? Det var jättespecifikt. Vet du vad det stod? Nej. Som jag hade i lasten? Nej. 12 växlade växellådor! Då visste jag exakt vad jag fraktade. Okej, det är... Gissa vad jag fraktar då? Det är inte min favorit! Va? Gissa vad jag fraktar då? Det vet inte jag. Tuggummi på 31 ton. 31 ton? Ja, det var mycket tuggummi där. Det är så konstigt att jag måste ha dubbelsläpp då. Nej, men jag tror heller inte var min... Jag är ju på väg! Du har ju sett hur jag kör när jag inte spelar in. Jag kör bara rakt över rondellerna. Du kört, ja. Så var det lite värt att tuta på. Jag vill komma på höger sidan. Eller höger flygfil. Han gasar på istället. Jag precis lämna Kalmar. Mm. Och 8% skada. Oj, hur lyckas du? Jag sa precis innan jag kom in i rondell. Här kommer rondell, det är inte riktigt min favorit. Mm. Jag åker ut i rondell. Men såklart ska jag köra in i världens hårdaste skylt. En lastbil på ungefär... Hur mycket väger släpet? Det kollar vi. Släp... Ungefär 40 ton! En 40 tons lastbil kom in i en skylt och skylten stod kvar! Ja, så kan det vara. Det var inte i livet. Trist. E4 kör vi på. Fel. Trafikverket. Jag hatar Trafikverket. Ja. En timme kvar då. Grattis. Jag oj, oj, oj. Jag måste sova. Jag hinner precis. Jag kommer precis fram till Helsingborg. Ja, grattis. Jag kan ju använda konsolen och bara teleportera mig, men det vill jag inte. Det kan jag också, men... Ja... Den du har kunnat koppla loss kameran! Så här! Och här! Åh! Ut i skogen och kör! Det går att skoga för dig, va? Tyst! Jag drog den igår med, ja. Håll lite för mig, då drar du skämt! Jag vet. Ja, det gillar inte jag. Om ni... Kolla min gardin, det rör sig, woo! Kolla min läsbil. Jag måste hitta ett... Jag kan även visa... Jag kan ju teleportera mig så jag kan visa hur det fungerar. Jag måste åka till Stockholm och försöka Scania. Eller så gör du en egen video till det. Och visa hur man får in konsolen. Wow, det har varit en bil, ja. Nu kanske jag har kört för fort, för jag har inte hållit koll på. Jag kör åt höger hela tiden när jag kollar åt höger. Du är åt höger. Nej. Det är ingen stark... Alltså, det går trögt för lastbilen nu. Mm, för mig med. Ligger det 50 en uppförsbacke här? Ja, det ligger vi 69 en uppförsbacke. Aj. Bättre än mig i alla fall. Nu börjar lastbilen accelerera.
Vad kör du med för motor? 580. Jag kör ju med en 750. Ja, men... Som är bättre än Volvo, eller? Sitter du och påstår att DAF har, är bättre än Volvo? Ja, det är ju... Tyvärr. Så är sånt i livet. Det där mot... Jo. Är det värt att klicka han nu? Jag sladdar! Sladdar du med lastbil? Jag måste ladda ner snömoddet och det halkmoddet. Det går skit för mig då. Det går inte att köra utan snökedjor alltså. Och nu vadå? Kör det in och i pumpen. Har du snökedjor? Va? Ja, jag har ett snömodd där ingår snö. Jag vill ha det. Nej, så dålig är jag. Ignorera Steam-namnen där nere i hörnet, snälla. Ja. Jag måste sova. Innan man spelar in ska man ju ta bort alla vänner på Steam. Ja, precis. Ta bort allt, liksom. Jag har inte in på macken från början. Jag tänkte nog så... Bra, för jag åkte precis från macken nu. Ja, bra. Jag måste inte tanka på ett bra tag. Jag har 521 liter kvar. Jag har realistbrytning. Och nej, jag har inte simulering av luftbromsar för att jag blev bara förbannad på det igår. Ja. Trött simulering. Stod säkert en halvtimme och lufttrycket gick bara ner. Okej, en halvtimme var kanske jag överlevde. Broms. Men... Fartkamera! Nej, jag kör bara i 30 på 70 väg. Simulering av luftbromsar, automatiskt. Realistisk bränsle. Polisen har stoppat två bilar här. Ja. Nej, de har krockat. Oh my god, coolt. Vet du vad jag... De står och pratar och polisen sitter bara i sin bil. Ha. Gå ut och hjälp till. Slå ner han. Det är bara slå ner, vet du. Var en batong till annars. Nu sätter jag på... Så kopplar jag loss kameran här och sen kollar jag vad som... Arrej, oj, alltså. Sluta tuta, jag kollar på en olycka här. Ser jag inte, nu är en liten grej i vägen. 24 minuter kvar. Kolla! Jag går och pratar med dig då. Jag hinner precis att då hinna in i... Han var ju snygg. Jag vill verkligen se din video sen. Båda i. Alltså, vad är oddsen? Två bilar av samma färg krockar. Vad är oddsen på det? Vad är det för färg? Det är så typ turbo bullshit färg. Men vet du vad jag kallar folk som kör halvkast och bara vid krocka? Jag fotar av och så får en bild av mig sen. Grattis. Krocka. Och poliserna sitter på i sin bil här. Ja. De var ju inte mycket snyggare de. Jag vet. De ser ju bara... Det är apor som sitter här och militärfärgad ratt och hela skiten. Ja. Ta bild så... Ta bild på rubbet och skicka till mig så. Jamen. Ta bild över olyckan här. Du kan ju se min video då. Ja, jag får. Jag spelar faktiskt. Så, nu kan jag åka. Nöjda nu! Jag måste ta ur den här svängen alltså. Ja. Ej! Du som kör special transport. Är det inte... Nej, jag gör inte det nu. Nej, men du som kan köra det. Ja. Är det inte speciellt, alltså, är det inte speciellt att ha typ en last... Alltså ha massa bilar så omkring sig? Det är jobbigt i början. Ja. Men man vänjer sig. Så det, jag måste dra och sova nu. Ja. I det eller? Klockan 11 på... Varför blir jag omkörd? Tycker du att jag är långsam eller?
30 på vår motorväg, men ingen mer mitt. Varför gett mig av mig ens in på det här för? Det vet jag inte. På YouTube eller? Nej, jag menar att backa så här. Jag fick bara 1% skada så att... Jag vill sjunga men jag får inte. Jag får men det, då blir det inget bra. Jag åker in i Karlskrona. Jag ser om jag har garaget. Ja, jag måste... För dig som undrar att jag kör olagligt. Skania! Så måste jag köra olagligt för jag måste sova. Ja, jag tog inte alls en kurva på typ 3 hjul. Nej, nej. Nej. Jag är annars van att ta kurvor så. Jo, det vet vi. Det är grönt, det är grönt! Kurvan, vi tar kurvan. Woo, där var jag i alla fall på alla hjul. Som... Alla hjul som... Jag kör så lagligt idag alltså. Ja. Ja, jag ska inte köra sådär mer. Jag körde för mycket gräs som bara... Är du, vad är klockan nu? In! Ah! Fasen! Nej, jag har inte gjort något. Jag rullar in i Karlskrona som vanligt. Tur att polisen inte var bakom mig. Wop. Då tror jag att jag hade fått böter. Har jag garage? Jag har garage. Jag gör nog så hej. Det jag gillar med lastbilarna i Eurotrack, det är att det inte finns något bälte. Jag skojar, det finns bälte. Det men finns... man kan inte använda det. Ja. Okej. Okay. Jag kan visa hur man... Rinnar. Jag kan också koppla loss honom. Jag kan flyga runt överallt. Vänta, va? Jag åkte på... Ja, göra. Vadå? Så hej! Jag åker på en väg som man inte ska kunna åka på, alltså. Ja, och det har jag också hört med om. Fast då... Nej. Om ni kollar kartan nu! Ni tittar det, kolla! Vad är det här liksom? Vad är det här? Det är ungefär som att kunna köra det i vattnet på The Crew. Ja, så där, jag kan visa hur den här fungerar. Är det betan som har förstört spelet? Go to Stockholm. Ja, jag drar till Malmö nu, jag orkar inte. Bara på enter och så är man i Stockholm. Go to Malmö. Enter. Gracias, tänkte jag säga. Jag är inte spanjor. Hur får jag lastbilen till Malmö då? Hallå? Man trycker, när du är på en väg så trycker du F9. F9? Jag ska bara åka till flaggan här. Jag menar, jag kör. Ja, såklart. Såklart! Säg inte att lastbilen börjar flyga nu och man får larva sig. Så där, då... Där kom lastbilen! Åh, bra jobbat! Jag hade på lastbilen. Bilen och två på scenen. Ska jag köra tungdragare igen eller ska jag köra vanligt? Vanligt. Så. Åh, kolla, vi åkte båt till Malmö. Vi teleporterar oss inte alls. Fyllo alltså. Ursäkta, men. Så, vi tar med oss honom här. Kom nu. Ska jag köra topline eller highline? Daff. Och då blir det normal. Här. Och vet ni vad man gör då, ni som går? Då gör man såklart så här. Så nu är det en lucka mellan bilarna, helt enkelt. Så det är så. Och 580, det brukar jag köra på. Du.
Fick fel på motorn, kom igen. Rulla in då. Nej. Golden Edge. Så tillfredsställande fick jag i alla fall. 3% på skada. Det var inte mycket. Ska jag köra ett jobb till? Jag har spelat in i 20 minuter. Ungefär. Jag kör ett jobb till. Jag har spelat in i 30 minuter. Det blir jättebra och gratis en kaka. Jag ska nog köra lite Postnord. En kaka. Vill ha en kaka. Det här måste vara ultimata Postnordsfärgen. Jag vill ha en kaka. Jag vill ha kaka. Kaka. Jag ska trycka på stan jag i också. Det har inte mycket att ändra på den här kaka. Då. Jag vill ha en kaka. Nej, det är de tankarna ska få synas. Kaka, nu. Kaka! En kaka. En what? Say what? Så där, jag är relativt klar med den där inbyte. Så där. Vet ni, jag kan ta jobb vart jag vill i hela världen. För jag har konsolen. Kan jag också. Vänta, vilket... Vax. Show. Måste jag bara fixa in skitinställningarna. Men... Hur står hans Växjö? Jag är efterbliven, I know. Det står liksom på kartan. Men tyst. Ja, det gör ju det. Nu har inte jag kartan upp. Sådär. Då ska vi ta ett jobb nu då. Jaha, Växjö. Ja, jag är hipp. Växjö. Växjö. Oh! Jag är Växjö. Jag är Växjö. Postnord kör vi. Världen. Vi kör Postnord nu. Nu ska jag göra en rolig sak. Nej, förlåt. Jag ska inte köra Postnord. Adios. Vet du vad jag har gjort nu? Nej. Jag är högt upp i luften. Jag har flugit upp dit med kameran. Sen tänkte jag trycka på F9. Så din bil åkte ner? Nej, vi har inte tryckt. Nu. Oh my god! Ett! Så långt ifrån var jag inte. Check. Så att jag ska faktiskt köra ett... inte en moddat släp. För att... Oh my god! Flyg! Upp igen! Det var så roligt! Vadå, vad händer? Jag flyger upp högt i luften, sen trycker jag på F9. Bara för det så måste jag testa. Du måste se min video som den är. Eller nej, jag vill inte göra det. Jag gör det. Min lastbil flög genom världen. Alltså om jag blir av med den här lastbilen. Då har jag spill att jobba med. Oj, där kommer. Nej, där kommer lastbilen. Alltså, hjälp. Oh shit, man får ju 100% skada. Ja men, vad tror du? Min lastbil åkte genom ett hus. Ja, du måste se min video sen. Du måste se min video. Det är ju total kaos. Och när du har släppt den, då trycker du på ettan. Varför då? Så du sätter dig i lastbilen och kollar när den flyger. F9. Satan. Ja, ser det ens världen längre. Nej, grattis. Vill du ha en kaka? Nej, det är lugnt. Ja, just det, jag har 100% skada. Nej, det var inte jag.
jag skulle åka till Växjö. Jag kom i och för sig till Växjö, men inte på det sidan. 2000 kronor bara för bärgning. Hur mycket vågar den här då? Det kommer ju kosta en. Så hej! Shit. Vadå? Sitter du i den? Ja. Och lufttrycket är sådär. Allt är rött på min lastbil. Ja, jag ska kolla. Ja, det är nog mitt med. Allt är rött. Om inte jag skulle haft så här mycket pengar, Carl, skulle jag aldrig tänkt tanken och gjort det här, men... Det hade jag ju gjort. Nu jobbar det igen. Nu är vloggen. Sådär. Alltså man kan ju flyga utanför kartan och köra runt där ju. Hallå? Ja, vad? Ja. Skada? Vet du vad jag behöver göra nu? Nej. Jag kör utanför kartan där ingen kan köra. Jag kör utanför kartan. Du sa förut att du inte skulle sjunga, men alltså gör du det. Tjena, jag har inte kört utanför kartan. Ursäkta. Jag kör. Nej, jag är inne här. Kan jag åka in på den här parkeringen, då blir jag glad. Jag är inne på en parkering. Alltså, vad man vill. Man kan på riktigt åka vart man vill. Men, till slutet. Men, jag tänker avsluta videon här nu. Men, jag ska också göra det. Ni får inte glömma att prenumerera, gilla och kommentera. 360! Va? Ja, så får ni ha så bra som möjligt. Så. Ja.